Innan videon tänkte vi göra en mukbang för att det har varit väldigt efterfrågat. Och jag gjorde ju en mukbang för inte så länge sedan och då frågade jag vem ni ville att jag skulle ta med i nästa mukbang. Och majoriteten av er svarade Filip. Så det är det vi tänkte göra i den här videon och vi tänkte käka pannkakor. För som ni kanske vet så... Det slog mig. Förlåt. Som ni kanske vet så är vår favoritfrukost tillsammans... pannkakor. Så det ska vi äta idag. Och det ska bli jättegott. Vad är klockan? Vi behöver mjölk. Ja. Glas. Klockan är 11.20. Det är söndag den 20 mars. Hur många vill du äta? Nej, alltså... Nu kör vi. Jag är hungrig som fan. Jag med. Och vi kan berätta. Vi har vanliga pannkakor, hallonsylt. Mjölk, dricker det. Och sen vaniljglas. Nu ser ni på min mat. Ser man det? Okej, jag börjar. Men det är en tjockare kan jag ta. Ja, jag vill inte ha tjock. Och jag frågade er också på min YouTube-Instagram vad ni ville att vi skulle prata om. Så om ni undrar varför jag kommer sitta och titta i telefon så är det för att jag letar efter ämnen som ni har tittat om. Oh, jävlar. Oj. Vilken ful jag har fick. Den var jätteliten. Jag sa ju det, det var en ful. Sen tar man då bara hallonsylt och vaniljglass. Sen äter man skitgott. Det är jättemånga som skriver att vi ska prata om vårt förhållande. Och jag vet inte riktigt vad ni vill att vi ska säga. Alltså, det är många som har frågat hur vi träffades och bla bla, hur vi började. Men det har vi ju sagt. Ja, jag känner också det. Men vi får väl dra det en gång till lite fort. Okej, så här var det. Lin fyllde år den 4 september, vilket hon gör i år också. Men... ja, då så kände jag att liksom, fan vad säger jag grattis, det är ändå Williams lilla syster. Och så var jag med William samtidigt, vi skulle på Kupp Östersund. Skickade en snap, grattis, och sen dess har vi börjat snappa. Och den 26 oktober så träffades vi. Sen dess har vi träffats konstant. Några månader. Ja. Jag var med på att berätta. Vi äter. Om det var typ stelt så här första gångerna. Det var typ inte det. Nej. Alltså vi typ, vi snackade ju ganska bra tag innan vi väl bestämdes för att ses. Så att alltså, det kändes ju typ som att vi kände varandra lite halvt. För att vi hade pratat så mycket innan, alltså via telefon. Det var inte så stelt, i alla fall. Nej, det tycker jag verkligen inte. Ja, vi träffades första gången här. Så då, efter William och Philips match så väntade jag på Philip utanför omklädningsrummet, var typ jättestelt. Så det hela ensamma så kom det ut samma sak till killar och jag bara... Men sen kom Filip och råkade jag bara hem med han och hans pappa. Sen var vi här och sen sov. Jag sov här första gången vi sågs. Jo. Nej, men sen är det många som frågar hur det är så här att vi inte bor i samma städer. Och det känner jag också att jag pratar om. Men alltså det är bara en timmes tågresa så det är helt lugnt. Ja, det funkar hur bra som helst. Vi säger att det enda vi gör och äter, men det är inte sant, men det är en väldigt stor del av. Nej, vi äter tillsammans, men det är inte det enda vi gör. Vi är ofta ute och äter typ så här, på restauranger och så. Sen brukar vi gå på bio, typ gå på stan. Luncha. Ja, vi käkar typ alltid ute. Ja, det är fan sant. Sen gör vi pannkakor varje helg, obviously. Jag vet inte vad mer vi kan säga om vårt förhållande. Vi kanske kommer upp någon. Mer frågor om det sen. Men skolan. Ja. Nu är skolan olika för alla. Och ja, jag har haft turen att det har ganska rätt för mig i skolan. Så jag kan vi sa rätt än andra helt enkelt. Jag kan inte säga så mycket om skolan. För det... Filip tycker att skolan är asenkel. Han behöver knappt plugga för att få bra betyg. Tvärtom med mig. För mig räcker det inte bara att lyssna på lektionerna. För att jag är... plugga för att förstå. Och jag lär vara på lektionen ibland, så förstår jag. Du har med chill skolan med också. Ja, det har jag faktiskt. Så, cred, Hagströms gymnasiet. Kung. Det är därför Filip oftast är hos mig också, för att han, alltså det gör inget om han skippar typ någon lektion på morgonen. Så därför kan han sova hos mig och ta ett senare tåg typ. Medan jag kanske inte riktigt
Kan det? Hur många har du ätit? Jag är inne på min tredje eller andra. Tredje kan det inte vara, för nu tar jag min andra. Ja, då är jag på andra. Fobier? Ja. Ja, du, vänta, får jag gissa? Vad fan har du för fobi? Ormar? Ja, men nej fan. Det vill jag också. Ormar är äckliga som finns. Jag klarar inte av att se någon på, alltså ute såklart, och springa som en liten flicka. Klarar inte av att se det på TV, då får jag typ ångest och blundar och kollar ner i täcket eller vad som helst. Nej, jag hatar verkligen ormar, jag kan inte se på bild. Nej, fy fan. Vad jag har fobi då? Jag är inte rätt för något. Jag äter inte det. Du är så jävla cool. Jag vet. Hur många har du ätit? Du får inte äta mer än mig. Ökade jag inte min tredje. Vem tog initiativet att ni skulle bli tillsammans? Jag. Den historien har vi också redan berättat. Och den har jag inte dragit igen, så att ni får kolla våra boyfriends här om ni vill höra den historien. Kroppskomplex. Ja, vad ska vi säga om det då? Alla har det, det är okej. Lev med det. Gå vidare. Nej, men... Nej, man får väl lära sig att tycka om det man kanske inte tycker om. Ja. Tonåren, hormoner, mens och så vidare. Du får ta den. Du är... Alltså, det är helt lugnt. Nej, men... Men tonåren kan vi prata om tillsammans. Fast vad ska man säga om det då? Är vi tonåren nu? Typ 13 till 18, 19. Mm-hmm. Tonåren är skön, tycker jag. Det är då det börjar hända saker, typ så här. Precis. Du, ja. Vad fan ska man säga? Ja, du kanske börjar träffa tjejer eller killar. Börjar gå du, ut, festa. Ja. Men jag vet inte, man kanske vill typ börja testa nya saker. Kanske typ så här frågor om typ alkohol och skit börjar dyka upp. Typ grupptryck, mobbning kan det finnas. Alltså det är inte bara bra roliga saker. Det kanske blir mycket typ... Alltså mycket typ förändras. Typ såhär kompisar och... Livet blir mer seriös vid tonåren. Typ skolan blir mer seriös. När du börjar på gymnasiet. Jag tycker om tonåren. Ja, men du är inte klar med tonåren här, ska jag. Nej, det är sant. Mobbning. Alltså, ja, vad kan man säga om mobbning? Oj, jag har inte drabbats av det så hemskt mycket, så att jag kan inte riktigt berätta några egna historier, men... Mobbning? Nej. Ja, du är typ blivit mobbad. Nej. Alltså, jag har blivit retad typ hela mitt liv, men jag har aldrig själv sett det som att jag har blivit mobbad så här under längre tid. Nej, jag har inte blivit mobbad. Det brukar väl också typ uppstå i tonåren, att vissa... Kanske är osäkra och då försöker dölja det genom att typ trycka ner andra. Men så om ni blir typ mobbade, så ha det i åtanke att det är bara osäkra personer som inte har det bra själv. Det är personer som är så pass osäkra så att de måste trycka ner dig som blir mobbad för att själv känna sig. Så tänk på att du är så jäkla mycket bättre än dem. Och prata om det. Alltså håll det inte hemligt, för det blir bara mycket värre. Alltså prata med din familj, dina vänner, typ rektorer, lärare på skolan. Hur frågar man om någon vill bli tillsammans med en? Jag fanns på dig. Ja. Det tror jag beror på vilken ålder man är i. Ja. Jag vet inte, när jag var yngre så frågade man chans, typ. Ja. Då var det så här, får jag chans på dig, kryssa jag nej kanske. Men nu när man är lite äldre så kanske inte riktigt så det går till, eller? Nej. Vi frågar inte chans, så. Men liksom, man kommer till det större att man vet att nu är vi tillsammans, men vad fan gör vi åt det liksom? Ja, men som sagt, man kommer väl till en punkt där man liksom umgås och gillar varandra så mycket så att man är typ tillsammans. Sen när man väljer att gå offentligt och liksom ha datum och så, det får man ju välja själv, men... Ja, det är väldigt många som är nyfikna om vi har sex. Ja. Vi har penetrerat. Nej, men sluta! Men jag vill också ha... Nej, men ja, vi har samlag. Hej mamma! Hälsa och träning. Ja.
det kan vi fan snacka om. Du är ju väldigt inne i träning. Ja, jag tränar ju väldigt mycket. Kopiöst mycket. Speciellt på vintrarna när nu hockeysäsongen är igång. Men även på sommaren måste man ju liksom hålla igång. Och... vet ni vad jag gör då? Han deffar. Det har jag lärt mig. Ja, nu är det så att det här... nej, jag ska inte... förklara vad det är. Ja, men jag har inte börjat deffa än. Eftersom ni ser, jag äter pannkakor. Tillhör inte deffen. Men deff är typ när man... man äter typ nyttigare och så. Så att man ska förlora fettprocent. Så att musklerna syns mer. Och det gör man genom att sluta med skit, godis och sånt. Och sen äta så lite kolhydrater, alltså pasta, ris, potatis, bröd och sånt där som möjligt. Det är det som bygger fett så att säga. Nu så uppmanar jag inte er att göra det. Det är skitdåligt. Men... det är bara den här stora, starka hockeykillarna som faktiskt kan göra det. Alltså jag skulle aldrig kunna deffa på det sättet som Filip deffar, för att vi har inte alls samma, vad ska man säga? Muskelmassa, kroppsbyggnad. Ja. Alltså det är helt olika. Ja. Sen är det skitjobbigt att deffa. Ja, ni tränar väl också väldigt mycket då? Ja. Och sen du har ingen energi. Du blir typ deprimerad. Ja. Du är allmänt tråkig. Och allt det gör för att få lite mer mager ut eller vad då? Ja. Sjukt värt. Ska jag säga om hälsoträning då? Gör som Linn, ät vad fan som helst men var fit ändå. Alltså jag har väl känt av den här typ träningshetsen och vad ska man säga, hälsohetsen typ. Så jag själv har ju typ provat att experimentera med kosten och så. Typ uteslutit kolhydrater och det var typ det värsta jag gjort, jag mådde skitdåligt. Ska du ta den där? Nej, du kan få. Ja, jag kan ta den. Men snälla, ät den du. Nej, men jag är med. Alltså det enda jag kan säga är att för att liksom må bra så ska man liksom träna normalt och äta normalt. Äta lite av allt och träna lite av allt och inte bara utesluta någonting. För att alltså då håller du inte längre. Visst, man kan deffa som Filip gör typ i under typ, hur länge är det? En månads tid. Men då mår han skitdåligt och sen så liksom, det är inget man ser fram emot att göra. Så om man bara hittar en balans och tränar och äter alltså normalt mycket så kommer man ju fortsätta. Och då kommer man ju få mer alltså stabila resultat typ så här. Hur förlorar du med era oskulder? Det är många som har frågat om vi förlorade den med varandra, det gjorde vi inte. Ja. Jag... så jag vet inte vad jag ska berätta, min var typ såhär inutslut. Ja. Sen kom han. Ja, min var typ såhär, jag och en polare från min klass stack, eller sov över med hans tjej och sen hans tjejkompis som jag typ höll på med och så skulle vi sova och sen typ äta fan. Första sexen suger jämt. Bara så att ni vet. Det gör fan det, eller? Ja, inte så jävla mycket och... alltså, ha inte så höga förväntningar på första gången för att det brukar inte bli så bra. Men berätta gärna om era första gång var bra, för det skulle vara ganska intressant att höra om det faktiskt går att ha en bra första gång. Berätta om första gången ni träffades. Träffade båda föräldrar? Jag hade ju träffat hennes föräldrar lite tidigare, innan vi började träffas. Ja, för de hängde ju på Williams hockeymatcher och de spelar i samma lag, William och Philip. Det var typ så här, William kom hem. Jag åkte hem med William och Linda, eller Jonas. Mm-hmm. Och så var du och Linda hemma. Och så kom William in till så här, bara, Lin, jag har en present med för dig. Typ. Och så kom Linda och hälsa och ja. Du var inte jättestelt, eller? Nej. Och jag kommer inte så när jag träffade igen. Jo, men det var ju när jag kom hem till första gången. Jag åkte hem med Filip och pappa från ishallen. Och sen så var din mamma hemma och dina syskon. Och vi kanske inte snackade jättemycket då, vi satt upp hej, sen gick du ner. Mm. Ja, de frågade om jag ville äta och jag vågade inte äta här då. Ja, men nej, så hade typ en mandarin i väskan som jag åt en middag. Tönt. Du var ju läskig. Vi tar en sista fråga, för nu har vi käkat upp. Om första kyssen med Filip. Ja, så här var det. Lite skön historia. Alltså det var ju då första gången jag var, gud vad snabbt vi gick fram. Nej, men ja, första gången vi träffades så kysstes det tydligen. Ja.
var så här, vi låg ner i min säng och så frågade jag bara så här, alltså det var verkligen inte stelt eller någonting, det är fan sjukt. Alltså var det stelt frågat? Det var stelt frågat, fast eftersom det inte var stelt så blir det typ inte stelt, men det kan vara stelt i efterhand för att det var stelt, fattar ni? Då frågade jag i alla fall så här, typ, får jag ta en puss av dig eller någonting? Och så hon bara, ja. Nej, jag sa nej! Du sa ja! Jag sa nej först! Ja, du sa så här, nej, okej okay, då. Mm. Och så kysstes vi och så. Var den bra? Ja, jo. Ja, det var den. Och det var allt vi hade att bjuda på idag. Ja, för nu har vi ätit upp. Det var gott. Ja, och om ni vill följa Filip så hittar han på Instagram på... Filip Ekdal. Här. Ja. Någonstans. Och kommentera gärna om ni har några förslag på videos ni vill se oss göra tillsammans. In the near future, så får ni höra det bra. Så hörs vi i nästa video.